Hej allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska vi prata om någonting som ni ständigt ber om, och det är nämligen hudvård. Alltså jag är makeupartist i grunden. Allt som jag kan om hudvård är liksom självlärt, typ-ish. När man läser makeupartist som jag har gjort för någon gång för 1 miljon år sedan typ, så får man givetvis lära sig lite grunder och så. Men utöver det så är bara mitt hudvårdsintresse nästan större än mitt sminkintresse numera. Jag älskar hudvård, och idag så tänkte jag att jag skulle bjuda på min fulla kvällsrutin och min fulla dagsrutin. Som ni kanske vet så testar jag otroliga mängder både hudvård, smink, hårvård och så. Så det är absolut inte alltid de här produkterna jag använder. Men nu i sommar så har jag testat minimalt med nya saker. 1, för att det inte släpps så jättemycket på somrarna. Och 2, för att jag har försökt att ha lite semester, försökt att ha lugnt, försökt att skala av allting, ni vet, tankeverksamheten som jag kan liksom. Och det här är en rutin som jag har använt väldigt religiöst hela sommaren, eller stora delar av somrarna. Några saker har ni sett på min kanal i många år, och några saker är väldigt nya från typ i våras och sådär. Och jag tänkte i alla fall att ni ska först nu, eftersom jag har smink på mig, sminka av mig det och göra min fulla kvällsrutin. Och sedan så ska jag imorgon bitti, när jag ska sen sminka mig igen, så ska jag visa er min prepprutin, alltså min hudvårdsrutin för morgonen. Och jag hoppas att ni är taggade på det. Jag vet att ni vill se mer hudvård. Så det här är alltså mina kompletta hudvårdsrutiner, och jag kommer säkert prata om varje steg lite mer djupgående när vi kommer dit. Hur som helst så tänker jag att vi hoppar in. Och jag börjar med, jag fick den här ifrån Indie Beauty när jag fick ett bud av dem i våras. Och jag älskar den, för att jag älskar den här, den är så sköna på sig och jag får inte ont i huvudet och ingenting. Så jag börjar alltid med att sätta bak håret. Och jag brukar göra det så här. Jag bara, sätter på en liten klämma, och det här var den som låg framför mig. Och min hudvårdsrutin kvällstid är absolut inte alltid så här lång. Det här är kanske 4-6 gånger i veckan kvällstid, när jag verkligen orkar ha tid. För mig är verkligen hudvårdsrutinen kvällstid ett, ni vet, så jävla mysigt, vet du. Jag sätter igång en ljudbok eller en podd eller lite musik, och sen bara stå, eller livear brukar jag göra på min Instagram och så. Och så brukar jag bara liksom hänga och mysa och varva ner på kvällen, och jag älskar det. Så skincare är definitivt lite lugnande för mig. Men det första som jag gör är ta bort mina läsögonfransar. Jag är väldigt, väldigt försiktig, försöker att inte slita. Om jag känner att det tar emot mycket, att jag till exempel har råkat limma lite på en frans och så, då brukar jag ta lite olja eller så precis på franslinjen för att lösa upp först. Men så var inte fallet idag. De här fransarna som jag också har på mig, det är för övrigt Svea från Depend. De har också ett väldigt snällt litet band, alltså det är väldigt tunt. Så det är därför också väldigt lätt att plocka bort. Okej, hur ser då min hudrutin? Någonting som jag aldrig skippar någonsin är att tvätta ansiktet. Har jag inget smink så går jag oftast bara in med min vattenbaserade rengöring. Så här på sommaren dock, när jag gör lager efter lager efter lager med solskydd under dagen, då dubbelklänsar jag i stort sett alltid. Om jag inte orkar någonting annat så ser jag ändå till att rengöra ansiktet 2 gånger och sen bara gå in med en kräm liksom för att återfukta. Och sen så får det vara, för det är i stort sett de 2 stegen som är absoluta måsten för mig, och borde vara ett måste för dig också. En oljerengöring, jag använder som sagt en 2-stegsrengöring, och oljerengöringen som jag har använt, det är en av mina mest älskade rengöringar genom tiderna, och den här är alltid i mitt badrumsskåp. Det här är Clean It Vanilla, alltså från Vanilla Coke, deras Clean It Zero. Och den här finns numera typ överallt att köpa. Men innan liksom den här inte fanns i Sverige, så beställde jag den här alltid ifrån liksom koreanska sidor och sådär. Ni fattar, nu i alla fall då. Det första jag gör alltid då, och ja, jag pillar i mina burkar. Jag gör det bara, jag är en vanlig dödlig liksom. Sen masserar jag upp, jag tog lite mycket nu känner jag, men det spelar väl ingen roll. Jag unnar mig det idag. Jag värmer alltid upp den lite grann i ansiktet, sprider ut den lite. Och sen börjar jag försiktigt att massera. Vad gör då en oljerengöring? Det här är alltså ett balmrengöring som ni ser, men den blir alltså en olja på huden. Löser upp inte bara smink och allt annat som är på ansiktet, utan också om ni har till exempel mycket problem med finnar eller typ tilltäppta porer och sånt, så liksom löser det upp och tar med oljan. Olja löser olja liksom. Och därför allting som är liksom i porerna och så, allt det liksom löser den upp och du får bort.
Och det här är typ det viktigaste steget i hela min hudvårdsrutin. Och varför säger jag det då? Det är bara rengöring. Jo, men det är för att, åh gud vad äcklig, jag kommer av ett stort håg. Jag hade testat en ny, vad heter det, brynprodukt idag. Den kom ut i ett stort, ja, äckligt. Nej men den här är så härlig, den gör inte ont i ögonen. Ni ser att jag är liksom i ögonen. Jag kan fortfarande titta, det blir inte speciellt suddigt. Jag får aldrig ont av den. Irriterar alla mina eksem, inget sånt. Men en oljerengöringen absolut måste för mig. Någonting som jag gör sen då, som jag inte kan visa på kameran, för att jag sitter ju nere i mitt sminkrum och filmar, det är att jag tar lite vatten på händerna, alltså uppe i badrummet då, och sen masserar jag ytterligare lite till, så att det börjar läsa upp liksom själva oljan. Och sen bara sköljer jag av precis som vanligt. Jag brukar också, nu ska vi se om jag kan få upp den, för nu har jag kladdat överallt. Jag använder också väldigt ofta en sån här. Det här har jag också sett på min kanal, i mina sammanhang, i typ, jag vet inte, 5 plus år kanske. Det här är en liten pad, ni kan använda vad som helst. Jag gillar bara de här för de är stora och bra. Med vatten, och sen liksom sveper jag av. Nu bara visar jag, kan massera om det sen. Men så liksom sveper jag av allting. Men det gör jag alltså när jag har tagit lite vatten och får bort majoriteten. Då är allt smink borta och jag har verkligen preppat huden för att sen verkligen rengöra på djupet. Så nu springer jag och gör det vid vattnet. Tada! Ren och fin. Och som ni ser så ser jag typ redan, alltså, rengjord ut i ansiktet liksom. Men här är det stora grejen tycker jag med en vattenbaserad cleanser efteråt. Det är helt enkelt så att en tvåstegsrengöring kommer liksom, oljan kommer lösa upp allting, du kommer få igång huden. Men nu är huden liksom fri från makeup och solskydd och allt sånt där. Och nu vill jag rengöra min hud. Och jag är ju torr, för er som inte vet det, och jag är torr oavsett årstid och så. Jag är naturligt torr, jag producerar helt enkelt inte speciellt mycket egen olja. Och det är jag överallt, alltså hår, håret, händerna, fötterna, kroppen. Jag har alltid varit torr och jag gissar att jag alltid kommer att vara det. Det är min hudtyp helt enkelt. Och för mig är det väldigt viktigt att använda snälla rengöringar som ändå är effektiva. Och en rengöring som ni vet att jag pratat om 1000 miljoner gånger, jag vet inte hur många sådana här gått igenom, det här är nog antagligen en av mina absoluta mest använda rengöringar någonsin. Det är Budgies Avocado Cleanser, alltså jag älskar denna. Vad kan den ha funnits typ lite mer än ett år typ, men den är så härlig. Och det är mer löddrig, geléig. Jag kommer prata om den här mer på min morgonrutin. Men det finns en annan rengöring, de här använder jag mest, när jag inte testar någonting annat nu så är det oftast de här. Men det här är den som jag ska använda nu ikväll, för att jag känner mig extra torr. Budgien är absolut inte uttorkande, men jag känner inte att jag behöver den där löddriga rengöringen. Det här är en av Cetaphils nya rengöringar. Och det är alltså Hydrating Foaming Cream Cleanser. Och de har flera cleansers än tidigare, men just den här som heter Hydrating Foaming Cream Cleanser tycker jag är så trevlig. Till skillnad mot många andra cream cleansers så torkar den här inte ut huden någonting. Ah, men, nej, det brukar ju såklart inte, oh, gud nu, Lord have mercy. Det brukar såklart inte cream cleansers göra, men den brukar också lämna lite av en hinna. Ni vet att det känns som att man inte riktigt är ren efteråt. Precis som förra så gör jag likadant. Och här är då den stora skillnaden, att jag gnuggar inte lika mycket och så runt mina ögon, för att jag har redan fått bort all min makeup där, utan fokusen på nummer två. Jag kommer liksom köra en sån här, ni vet, över hela ögonen, tvätta hela ansiktet, men jag fokuserar framförallt på mina kinder, min haka, här och näsan. Och precis emellan, ni ser alla ställen nu där jag har cleanser. Och varför? Jo, det är där jag i regel får kloggade porer, eller typ så här. Ja, men ni vet, får såna här saker som drabbas med huden. Oj, Lord have mercy, det var min lilla vove. Nej men så att det här är en otroligt trevlig cleanser. Och jag använder alltid en vattenbaserad cleanser efter att jag har oljerengjort. Jag vill ha bort alla rester från den första rengöringen. Och givetvis rengöra huden ordentligt. Springer och gör samma sak, sköljer bara av med vatten. Sen är vi rengjorda och färdiga. Så, nu är jag tillbaka för att ha rengjort då steg nummer två. Och jag vill ge ett annat jättebra tips som jag lärde mig, jag tror av Glow Addictions på Instagram med min vän Lina. Jag tror att det var hon som lärde mig, jag har gjort det ganska länge så jag kommer inte riktigt ihåg. Men om ni brukar ha mycket, ni vet, inte riktigt munsår, men du vet så här, du vet lite som jag kan få ibland såna här, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara, inte riktigt munsår, ni vet den traditionella herpes liksom, utan andra typer av utbrott. Testa ett, att byta tandkräm från någonting, det är ett speciellt ämne som kan vara irriterande, för övrigt inget farligt, det kan bara vara irriterande. Men att borsta tänderna innan du rengör ansiktet, så att du verkligen får bort alla rester, för det kan vara de som irriterar över tid, har jag lärt mig. Men hur som helst då, dubbelrengöring absolut måste. Och nästa steg, nästan alla steg har jag ingen tid emellan, men det här steget som jag kommer göra nu, som jag inte gör så ofta som jag pratar om den här rutinen,
till mitt ansikte. Kom ihåg att jag är torr och därför också inte klarar av samma typ av exfolieringar och sådär som kanske en oljig hudtyp och så gör. Så är det nämligen så att jag exfolierar och på somrarna exfolierar med någonting relativt milt, relativt sällan. Och det kan variera lite beroende på vilken typ av produkt jag använder. Men en gammal goding som ni vet att jag absolut älskar och står för och använder och har använt, jag vet inte hur länge som helst, är BHA-liquiden ifrån Paula's Choice. Och det här är alltså en BHA-liquid exfoliant. Alltså det är en salicylsyra i tonerformat. Och här finns det två saker egentligen. Jag ser att jag har lite ögonbajs i ögat. Här finns det egentligen här finns det egentligen två saker som man ska komma ihåg. Exfolierande produkter, om det inte är typ en skrubb, inte för att jag använder en skrubb, men typ så här, ja men daily microfoliant från Dermalogic eller whatever. Exfolieringar i form av kemiska exfolieringar ska alltid vara på torrt ansikte. Inte fuktigt, inget sånt. Man brukar prata om att att serum och toner och sånt, det är bara att slappa på när det fortfarande är fuktigt. Och det kan ni göra. Det är bara bra, då trycker ni in extra fukt liksom i huden. Nej men så superförsiktiga med exfolieringar så att ni inte exfolierar för ofta. På somrarna tenderar jag att använda BHA mest. Det är alltså en salicylsyra och jag tycker att det funkar bäst med alla solskydd och så. AHA, som egentligen är min favorit exfolieringar, de lämnar jag till vinterhalvåret. Ett tips hörni är att kolla ert minneskort innan ni fortsätter att filma, om ni någonsin startar en YouTube-kanal. För jag pratade precis i 40 minuter typ, tänkte säga, inte riktigt men typ. Så är det spårade det, så jag pratar i alla fall om exfoliering. Och det här är som sagt en av mina favoritexfolieringar. Jag exfolierar ungefär 2 gånger i veckan. Jag känner inte att jag behöver mer. Jag tycker att ni ska lära er att läsa er hud. Bättre att underdo it och öka än att overdo it och störa din hudbarriär. Jag fokuserar framförallt här på kinden, alltså nedre delen av kinden, hakan, näsan, och jag klappar in den så här, och sen då i mitten utav min panna. Det är där ofta jag har orenheter, det är oftast där jag har någonting att jobba med. Sen lägger jag vissa dagar, ja men säg då en gång i veckan, lite liksom överallt. Undviker alltid ögonområdet, undviker alltid precis närmast mina läppar. Jag har ju haft atopiska eksem som väldigt sällan har utbrott nu för tiden. Och jag vill inte irritera dem överhuvudtaget, men det är väl ingen frisk hudbarriär heller. Risken är väldigt väldigt stor att ni kommer att förstöra er hudbarriär om ni överdriver. En exfoliering är ett absolut måste i alla hudvårdsrutin. Om ni är en person som har problem med, ni vet, sminket sitter dåligt på näsan, ni har mycket så här, ni vet, små knottror, aldrig direkt finnar, men ni vet de här kloggade porerna liksom, då är en kemisk exfoliering för er. Och this one is especially good. Den här är dock ganska stark. De säger, du vet, så här, inte så stark, passar alla, kan användas varje dag. Jag älskar Paula's Choice, men de är ibland lite för generösa med hur ofta man ska använda framförallt deras exfolieringar. Så be nice with this one, but it's really nice. Alltså den är väldigt bra, jag har många favoriter. Vill ni ha en mycket mycket mildare exfoliering som jag tror att väldigt få har problem med, så tycker jag att ni ska kika in By Wish Trends, deras Mandelic Acid 5%. Väldigt snäll och väldigt effektiv exfoliant. När jag har lagt på det här så väntar jag en liten stund. För att som sagt, det finns 2 regler när det kommer till kemiska exfolieringar. Låt ansiktet vara helt torrt innan ni applicerar. Och nummer 2 är vänta ett litet steg mellan vad ska man säga, det exfolierande steget och nästa steg. Och man behöver inte välja någonting otroligt, eller liksom man behöver inte vänta skitlänge eller välja någonting jättekomplicerat, utan vänta bara lite grann. Vanligtvis om jag hade borstat tänderna nu då, så hade jag borstat dem nu. Nu har jag lärt mig att jag ska göra det innan rengöringar, men typiskt bra grej att göra, borsta håret, fläta håret, vad ni nu gör. Jag har ju 2 andra steg i min rutin som är ett definitivt steg i min hudvårdsrutin, men de är inte nödvändigtvis med där, så jag kan slänga in dem när som helst. Och då kan vi prata om dem lite. Det här är 2 av mina favoritprodukter som jag använder mer eller mindre varje kväll, året runt, whatever. Ni vet att jag är kroniskt supertorr. Jag har pratat om det lite i den här videon. Ni har hört mig prata om det på min Instagram cirka 6 miljarder gånger i veckan. Men jag är en lizard på kroppen, en liten ödla, om jag inte smörjer mig. Och några av mina favoritkrämer kommer från märket Sol de Janeiro. Och det finns 2 stycken anledningar till varför jag
älskar dem så mycket. För det första så är de feta och härliga. Och jag vill också säga det, att det här är en, jag tog den som var nyast, för jag har alltid flera stycken som den är öppet. En som är vid sängen, en i badrummet, en här nere där, alltså vart jag än befinner mig, för att kunna smörja mig så ofta som jag tycker att jag behöver. Och det här var den som var fräschast. De här luktar sjukt gott och de är väldigt parfymerade, så om du är känslig mot det så finns det bättre alternativ för dig. Men varför gillar jag dem då? Förutom att de är, luktar så gott, så är de också feta och rika, men sjunker ändå in hyfsat fort. Älskar, smetar in mig från tuttarna och neråt, all over the places, så att jag är mjuk som en babyrumpa. Och jag älskar dessa svin trevliga krämer, verkligen. Och det andra grejen som jag gör i min kvällsrutin, som jag har gjort mer eller mindre varje kväll sedan den här produkten lanserades, först för att jag ville testa om den funkar, och sen för att jag älskar den. Och det här är nu, den här typ kanske, jag vet inte riktigt om man ser det i ljuset, nej jag tror inte man gör det, men den är kanske här nu kanske eller något. Och jag använder den här så varje kväll. Det här är Amika, deras Hydro Rush Intense Moisture Leave-In Conditioner. Och det här är alltså en ett balsam för håret som du kan lämna i håret. Och den här kör jag, åh, jag har en liten sur hund på marken. Vänta, ge mig en sekund. Filma kvällstid tycker Harley är emot alla regler som vi har satt upp nu när mamma har varit på semester. Vi sover ju vid den här tiden, morsan, för fan. Ser ni de här trötta små ögonen? Oj oj oj. Men Amikas i alla fall, och det är en supertrevlig Levin balsamprodukt som gör håret både mjukt och återfuktat, och det vaknar alltid i sitt bästa skick. Älskar, innan brukar mitt hår bara vakna som en stor boll så här. Och det gör det nu inte längre med, åh, vilken ljusp. Inte med Amikas Hydro Rush. I love it. Vad säger du, får mamma spela in kvällsdelen och sen så springer vi och sover? Vad tror du om det? Mm. Och så trött. Det där är ju också då extremt obligatoriskt i hudvårdsrutinen, som ni förstår. Avbryta mitt i för att gosa med lille voven. Efter att exfolieringen har sjunkit in, då använder jag alltid någon typ av toner eller essens, och ibland båda. Och en som jag verkligen har gillat, som jag tycker också fyller kriterierna för båda, är Indie Beauty Superfood. Vad är det långa namnet? Okej, Superfood Hydrating Toner bara. Och den är så himla bra. Det är en lite tjockare, det är ett lite tjockare ansiktsvatten som återfuktar fantastiskt härligt. Och den här, som ni kanske har hört på 1000 stycken beauty gurus, så kan man ju klappa in saker i lager. Och för videons skull så tänker inte jag, ni vet, sitta här och bara till förbannelse. Men jag brukar helt enkelt, jag lägger på lite så här, sen så står jag bara med händerna i 15 sekunder och sen så tar jag lite till. Och vi vill ha all den där fukten och det där fettet. Vanligtvis så är jag ju också naken, så jag brukar dra ner alla dessa produkter, inte på halsbandet, för det brukar jag inte ha på mig. Och ner hela vägen ner. Klipp, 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 tills man känner att huden är så här studsig och härlig. Nu känner jag att jag inte har tid att sitta här, speciellt eftersom jag har en sur hund. Men att använda ett ansiktsvatten tycker jag är ett steg som alla borde göra. Om du har en mer oljigare hudtyp, eller jag tycker inte att alla borde göra, om du tycker om hudvård och vill ha perfect skin, nej jag bara skojar, men du gillar, du vet, att hålla på och pilla och så, då tycker jag att ansiktsvatten gör väldigt mycket. Och om du har en oljigare hudtyp, fokusera på en fukttoner som är just fukt. Eller om du är lite torrare eller så, vet, så behöver lite mer, eller kanske på vintern även du som är oljig, så kan du ta en som är lite fetare. Den här är superhärlig. Ni vet ju också att i essensväg och så, så älskar jag Vegan Kombucha Essence. Ja, men du vet, någonting fett och gojsigt. När tonen är inne så tycker jag att man i alla fall ska ha ett serum i rutinen. Och serum är det som är mest individuellt i hela din huvudvårdsrutin. Och i mitt fall så gillar jag att ha ett multiserum som gör mycket olika saker. Och en av mina mest älskade serum genom tiderna är det här, det är Natural Repair Serum. Det är ett K-beauty-märke som heter Hygge. Och den här gör liksom, vad ska man säga, den gör allt. Den exfolierar väldigt milt, så den krockar till exempel inte på det här, annars skulle du inte ha två exfolieringar i en rutin. Den ger lyster, den är fet men inte för fet, den ger mycket fukt, den bygger upp huden, den stärker huden. Den gör alla de här grejerna som jag tycker att ett serum ska göra. Och jag behöver inte hålla på, du vet, så här, och alternate massa serum och så. Jag gör gärna det för att det är en stor hobby hos mig, men när jag bara vill ha en fullständig rutin så vill jag liksom inte att det ska hålla på och gajsa runt. Så jag tar lite serum, 3-4 pumpar, jag gillar ganska mycket. Say, call it for what it is. It is what it is. Åh. Och
det här lilla serumet förresten som jag håller i säljs också i en 30 ml. Men det här är deras original storlek och den är liksom 120 ml och kostar lika mycket som ett standard annat serum i K-beauty spektrat. Någonting på läpparna ska vi ha. Det här är Aquaphor, kör jag på nu. Fan vad grymt alltså. Det här är Aquaphor, bara vanligt. Jag skulle inte säga att det är vanligt vaselin, men för det är väl någon skillnad, men det är en vattenfri salva helt enkelt som jag alltid lägger på mina små läppar. Älskar. Har alltid en här nere vid sminkbordet och en uppe i smink eller hudvårdsskåpet. Ögonkräm är aldrig kvällstid för mig. Eller aldrig att ta i, jag gillar ögonkräm. Men jag vaknar ofta med ganska puffiga ögon på morgonen när jag tar ögonkräm. Så jag föredrar att använda det på morgonen där jag faktiskt också kommer se skillnaden. Och det är ju för att sminket ska lägga sig bättre och så. Så ögonkräm, ingenting jag använder direkt kvällstid. Men en fet, gojsig kräm för att låsa in allt det här vi precis har jobbat med. That's what I'm all about. Så jag tar lite här, nu ska vi se. Och ja, jag lägger fingrarna i. Jag tvättade precis händerna 35 miljoner gånger typ. Men ja, i mina egna personliga burkar, I don't care man. Alltså jag brukade vara så här, och jag ska aldrig alltid använda spatel och så vidare. Vet man, är makeupartist, hygien är sjukt viktigt. Men det här är mina prylar. Saker i burk är formulerade för att du ska kunna ha fingrarna i dem utan att de ruttnar. Och enda gången jag är så här, är att du inte ska röra typ spatlar och sånt. Eller alltså typ så här, vad ska man säga, applikatorerna liksom, typ så här pipetten och så på ditt ansikte. Vad var det här som jag smörjde in med mera? Om ni följer mig så vet ni precis vad det där var utan att jag behöver introducera dem. En av mina dyraste och mest älskade hudvårdsprodukter i alla kategorier, la la la. Om jag bara får välja liksom en typ av kräm, då är det typ den här. Och det är ju såklart The Dream Mask ifrån Mantle. Jag har jobbat med Mantle vid många tillfällen. Ni vet att det är ett av mina absoluta favoritmärken. Det är ganska länge sedan vi gjorde något typ av samarbete med just Dream Mask. Jag kanske kan fråga om jag kan få en rabattkod snart. Men alltså, jag älskar Mantle och jag älskar Dream Masken. Den är liksom som inget annat på marknaden, jag kan inte förklara. Mantle är ett svenskt hudvårdsmärke som har mycket CBD i fokus. Eller det är inte bara mycket CBD, det är mycket CBD. Det är bara CBD i fokus kan man väl säga. Och den här är helt ljuvlig, den har saker som CBD, bakuchiol, vitamin E, niacinamid, hyaluronic acid. Den är fet utan att vara för fet. Den funkar året runt för mig. Den ger universums glow och om ni tittar på recensioner på den här jäveln alltså, så wow. Det enda negativa jag har att säga om den här, och det bryr inte jag mig om i mitt fall, det är att den har ganska mycket doft. Den doftar ganska tydligt citrus. Det försvinner också väldigt fort ska jag säga. Om 5 minuter när jag går upp härifrån från sminkrummet, stänger av kameran och går, då är doften borta. Det är liksom inga konstigheter. Men om du är en person som är väldigt känslig mot doft eller brukar din hud inte brukar tycka om parfym, även om det här är en naturlig, om man säger, det är inte en tillsatt parfym tror jag, utan det är liksom i deras ingredienser, alltså det är ingredienserna liksom som doftar. Så ja, men det är det enda i så fall som kan vara nego. Men jag absolutely love it. Alltså jag svär alltså. Jag går ut och gräver ner min grav här imorgon om jag slutar använda den. Den är ljuvlig och den är på 75 ml och det betyder också att den kommer hålla sjukt länge. En standard sån här burk är 50, så bara där har du 25% extra. Typ, är det 25%? Hälften extra. Vad blir det då? Om det är 50 ml en burk och matte. Alldeles för sent för matte. Men ni fattar. 50 ml i standarden, där är 75. Jag fattar att den är dyr. Kommer ni dö om ni inte har råd att köpa den? Absolut inte. Men jag älskar den och jag spenderar mer än gärna mina pengar på Mantles Dream Mask. Sista steget i min hudvårdsrutin när allt är färdigt. Nu egentligen nu kan jag gå och lägga mig och sova, men någonting som jag har använt religiöst ganska många månader nu är de här. Det här är från Grande Cosmetics och det är bryn och frans serum. Och jag har använt många genom åren som jag har tyckt om. När jag är helt säker på att jag älskar dem, säg efter ett års användning eller så, så testar jag gärna någonting annat. Och några av mina favoriter genom åren har varit Rapid Lash, det har varit Revita Lash. Men det här är brynet då. Och jag fokuserar framförallt på min lilla arch här. Jag har så mycket bryn, men just här i min lilla, här har jag plockat sönder lite grann när det var inne och raka bryn. Det här är enligt mig the best serum ever. Och framförallt fransserumet har jag fått så sjuka resultat av. Och jag har varit så slarvig egentligen ända sedan flytten. Oj,
Nu fick jag lite i ögat. Det gör inte ont, men det är inte skönt heller. Ända sedan flytten till huset. För att då försvann den. Och sen så tog det lite tid när jag beställde en ny. Och sen så glömde jag liksom att ställa in den och så. I mitt badrumsskåp och sådär. Nu vet inte om jag träffade alla all the right spots. Men man lägger den alltså på franslinjen. Inte på fransarna, utan på franslinjen. Så att näringen hamnar i roten. Och de är verkligen sinnessjukt bra. Det där var universums längsta hudvårdsrutin, eller? Kanske? I love it. Det här är min kvällsrutin och jag ska gå och sova nu. Och sen imorgon bitti så kommer ni att få se morgonrutinen innan jag sminkar mig för dagen. God morgon, eller? Det är morgonen efter. Jag har precis suttit här och lockat mitt hår lite grann. Jag har inte borstat ut dem än, om ni undrar varför jag ser ut som en crazy person. Och nu ska vi alltså prata om min morgonrutin. Och den här är betydligt kortare och betydligt enklare än min kvällsrutin. Jag lägger verkligen krut kvällstid, för då känner jag verkligen att ni vet, jag har tid och sådär. Nu ska jag ta min lilla fläkt, den är väldigt väldigt igång här. Ni kommer att bli tokiga. Så nu sänkte jag den lite så vi slipper nog balla på den, men det är varmt idag. Hur som helst i alla fall, morgonrutinen är väldigt väldigt mycket kortare än vad min kvällsrutin är. Jag börjar alltid med att rengöra ansiktet. Jag hade kunnat använda den som är från Cetaphil, men jag kommer att använda den här idag. Jag hade på mig ganska mycket lager och ganska mycket år, så jag ska tvätta mitt ansikte ordentligt. Jag gör inte alltid det, jag läser min hud lite grann. När man har torr hud typ, ibland så behöver jag liksom den extra näringen och oljorna som har kommit under dagen. Och jag förstår att om man har en oljigare hudtyp eller du vet så, så vill man gärna tvätta allting på ansiktet, alltså på morgonen. Men jag känner ibland att det kan torka ut min hud lite väl mycket. Men idag så känner jag är också ganska varmt, jag har också varit ganska svettigt i natt, så jag känner mig lite sketchy, så jag vill gärna tvätta ansiktet. Hade kunnat använda den, älskar den, men jag vill gärna prata om Budgies Avocado Cleanser. Den heter mer exakt Nourishing Avocado Water Gel Cleanser. Och den är superhärlig. Alltså konsistensen är typ ganska tjock. Alltså ser ni, den är liksom, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Och den blir på ansiktet, nu har jag då inget vatten på ansiktet, men jag ska ju gå till handfatet precis som jag gjorde igår. Men den blir liksom lite, ser ni, att den löddrar och är härlig att gå. Och nej, men det här är bara en helt ljuvlig rengöring. Så jag börjar helt enkelt morgonrutinen ibland med att tvätta ansiktet, ibland inte. Och jag bara masserar precis som jag gjorde i ansiktet igår, och sen går jag och sköljer av. Och där är jag ren och fin. Och ja, alltså min, som sagt, morgonrutin är ju bra liten. Om jag ska vara helt också realistisk med vad jag använder, så jag hade kunnat göra det, vet, längre här. Vi snackar ansiktsvattnet från igår, vi snackar serumet, vi snackar Robostubb. Men alltså oftast så är min morgonrutin betydligt mindre liksom än kvällen. Jag tar dock lite serum idag, samma serum som jag använde igår kväll. Jag har 10 andra serum i mitt badrumsskåp som jag tycker om. Men jag använder det här absolut mest liksom. Och jag fokuserar nästan alltid på bara återfukta och sådär. Tänk prepp inför sminket liksom. Och sen får man inte glömma bort givetvis solskyddssteget, som är det viktigaste morgontid. Eller förmiddags, det är inte morgon riktigt, det är förmiddag. Men så är det med det. Jag tar på mig lite Aquaphor även denna morgon. Jag brukar faktiskt börja med det efter direkt att tvätta. För i det här fallet så kommer jag ju säkert sminka mig efteråt, och då vill jag att det ska ha haft lite tid att sjunka in. Serum, och som sagt, jag pratade om det väldigt mycket igår, så jag känner inte att jag behöver göra idag. Dagkräm, en som jag har älskat jättemycket är Indie Beautys nya dagkräm. Den här är, det här är min andra tub, och den här släpptes i våras. Jag har använt den så himla mycket, haft med den på mina resor i sommar, allt sånt, och jag älskar denna. Det är SPF 30 den här, du kan med andra ord ta så mycket som du vill, förstår du, för att du ska få solskyddet. Då behöver du ta 3 fingrar, precis som vilket solskydd som helst. Jag använder den här som en dagkräm, inte som ett solskydd, i alla fall inte idag. Har jag, ibland vill jag ha så lite packning som möjligt, och då tar jag bara den här med mig, eller så. Men oftast har jag ändå extra solskydd med mig, för att jag, det är det något jag inte åker utan, så är det solskydd alltså. Men hur som helst så använder jag den här som dagkräm, över hela ansiktet, över rubb och stubb, ögon, hela skiten. Och här är också då, om jag känner mig väldigt torr runt om ögonen och sådär, då hade jag tagit ögonkräm nu. Men jag tycker också att det är inte realistiskt, jag använder inte det alltid. The Ice Cream ifrån Mantle, det här är deras gamla flaska, det kommer komma en ny nu. Den är typ slut. Eller ska jag använda dagtid, men jag är inte så hudvårdig på morgnarna. Jag vet inte, kanske borde jag vara det mer, men ja, bara natt.
Och sen låter jag den där sjunka in lite lite grann medan jag tjötar. Och sen är det viktigaste, bästa steget någonsin. Och då är det givetvis solskydd. Jag använder i regel alltid SPF 50. Vi har pratat om favoriter tidigare. Det finns flera stycken video på min kanal där jag pratar om exakt mina favoritsolskydd och så. Jag har många som jag tycker väldigt mycket om. Men en som jag har använt extra mycket hela sommaren är Sun Bum Glow 30. Och det här är en lystergivande solkräm. Och den är jättefin, den är liksom lite skimrig eller glittrig, ni kommer få se den på mig snart. Och här är det då viktigt som i alla solskydd, att oavsett vilken produkt det är, foundation, dagkräm, renodlat solskydd, you name it, så är det mängden som är viktigt för att få solskyddet på flaskan. Om du är typen som bara, ja, du kommer inte få ett jävla dritt solskydd. Nu kan ni få se hur fin den här är för övrigt. Kolla bara här nu precis på min kind. Den är liksom, ja, den är så fin. Ja, jag ska i alla fall visa när jag har hela på mig. Men här är det liksom, det är mängden som är det viktiga. Och jag vet att det är tråkigt, men det är som det är. Tre stycken fingrar är ungefär lagom. Det finns som sagt en exakt mängd om ni vill lära er exakt. Men jag tycker att man också inte behöver göra det svårare för sig än vad det behöver vara. Det här är ett helt fenomenalt solskydd. Jag vet att jag pratat om det här tidigare i lite vloggar och lite. Jag har använt den här typ hela sommaren. Min är snart slut, jag behöver beställa en ny. Borde jag också göra innan ni får den här videon, annars kommer den att sälja slut när ni ser resultatet av den här. Jag kan också säga det, skimret i den här är ganska ljust. Det lämnar inget som helst vit hinna på huden, även om det har en mörkare hudton än mig. Men skimret är ganska ljust som ni ser, eller vad man ska säga, eller skimret och skimret. Men jag gissar att det är mika i den som gör att det är liksom skimrigt. Jag kan inte säga det helt ärligt, men oavsett så funkar den bra på en mörkare hudton, men inte hur mörk som helst. Jag hoppas att den kommer med en lite mer bronsig variant till nästa sommar. För den här är ljuvligt. Om inte jag missminner mig så är Sun Bum kanske ett australiensiskt märke, eller? Och de är kända för att göra bra solskydd. Det kanske inte är så. Kanske i USA. I don't know, man. De är inte kända för att göra någonting bra, ni förstår. Åh, svettig grej. Och där hörni, har ni min morgon hudvårdsrutin. Något annat som jag gör då som jag inte tog med mig ner hit till mitt sminkroom. Solskydd på kroppen. Jag ser alltid till att kitta kroppen direkt på morgonen så att jag enkelt kan fylla på sen under dagen. Men låt det här bara sjunka in lite lite grann. Jag ska släppa ut mitt hår så kan vi sammanfatta lite. Och nu då har jag fått på mig både en tröja och en utborstat hår. Och så här ser min hudvårdsrutin ut hörni. Vad tycker ni? Vad har ni för åsikter? Har ni testat några av de här produkterna? Hur ser eran hudvårdsrutin ut? Låt oss diskutera allting som har med hudvård här nedanför. Och vill du att jag ska prata mer hudvård här på min YouTube-kanal, glöm för tusan inte bort att trycka tummen upp och kanske lämna en liten kommentar som sagt. Så vet jag att ni uppskattar denna typ av content. Nu ska jag fortsätta med mitt liv, kanske filma någonting lite annat. Och sen hoppas jag att du stannar kvar på kanalen. Tack så jättemycket allihopa och kolla bara min hud. Jag vet att det är väldigt mycket lyster utav den här solkrämen från Sun Bum. Men det blir så jäkla fint under dagen och under smink och så. So I hope you really like it. Vi hörs hörni.